Åttan där, ni ser figuren. Ställ upp det system av olikheter som beskriver det slutna vita området i figuren. Så har vi har ju den linjen, röda linjen som är rak, vågrätt. Så har vi under den som de pratar, så har vi i är mindre eller lika med 6. Och den här andra röda linjen som är i är lika med 8, så drar vi 2x. Det är under linjen också, så då pratar vi om i är mindre eller lika med 8 minus 2x. Sen har vi också i är större än eller lika med 0. Och sen inte i igen. X är större eller lika med 0. Varför måste vi skriva dem? Jo, därför att här är det x är lika med 0. Och pratar vi om höger om det. Så det måste vara större eller lika med 0. Och här är det y är lika med 0. Och vi pratar ovan på det. Så det måste vi skriva också. Annars det blir ingen begränsning i området. Men i deras, i den här figuren finns begränsningar. Så det är jätteviktigt att ni måste skriva alla begränsningar. Ska vi titta på B-frågan. Bestäm koordinaterna för områdets hörn. Så den här punkten vet vi redan. Den. Det är 0 och 0. Den där punkten vet vi också. Det är 0 och 6. Den där punkten är, vet vi också. 6 är y. Men inte x. Vi letar efter det. Och den här vet vi också x är y på den. Det är 0. Men inte x. Okej. Då tittar vi på den röda linjen då. Den här linjen. Så när det är x och y. Alltså när y är lika med 8 minus 2x. Så. Har vi y är lika med 0. Som ni ser där. Den här punkten. Så har vi y är lika med 0. Så har vi 0 är lika med 8 minus 2x. Då blir det 2x är lika med 8. Så x ska vara 4. Så x ska vara 4 där. Som ni ser, det står det redan där. Men jag vill bara bevisa att det är så. Och den andra när y är lika med 6. Okej, när y är lika med 6 där. Ja, ni ser det kanske. Hoppas att ni ser det. Så har vi 6 är lika med 8 minus 2x. Så drar vi båda led med 8 där. Med 8. Så har vi negativ 2 är lika med negativ 2x. Så det ska vara 1. Det är 1 där. Så ni kan testa alltihopa då. I C bestäm det största värdet och det minsta värdet för funktionen. Mx och y är lika med 5x och därmed 4y. Så vi testar 0 och 0. 0 och 6. 1 och 6. Och sen 4 och 0. Så har vi 0 och 0. Det är 0. Så när vi 0 och 6 så blir det bara 4 multiplicerat med 6. Alltså y är 6. Det är 24. Sen har vi 5 multiplicerat med 1 och därmed 4 multiplicerat med 6. Så har vi 24 plus 5, 29. Och det sista då så har vi 5 multiplicerat med 4. Det är lika med 20. Så den högsta är det blir 29. Det största värdet då. Och det minsta värdet är 0. Så.